Energirådgivarna, vad är ni här? God morgon, vi tänkte hänga med dig en stund. För att se hur du tar dig fram idag. Jaha, kul, då kör vi. Vad kallas en sån här cykel? En ellådcykel. Hur många barn får det plats i en sån här låda? I den modellen vi har vi plats för 4. Gick det bra att lämna? Jättebra! Vart ska du nu då? Till skolan! Får vi följa med? Jajamän, häng med! Då åker vi på! Halloj! Hej! Är det inte tungt att trampa det här ekipaget? Nej, jag får ju hjälp. Den har ju motorn här. Hur långt cyklar du ungefär varje morgon då? Ja, det blir ganska långt. Jag lämnar barn på skolan på ena sidan och sen åker jag till andra sidan till min egen skola. Jaha, men räcker verkligen batteriet så långt? Ja, för mig räcker den en dag så jag laddar en gång om dagen. Men varför har du valt att cykla för? Vi får ju plats så många i den här. Om vi åker bil så blir det väldigt trångt att få plats med bilstolar och så. Så på det viset får vi plats bättre här. Ja, och sen är det bra för miljön också. Absolut. Och det är skönt att slippa bilköer och betala parkeringsavgifter. Och sen är det rätt skönt för mig att bara få komma ut och cykla lite. Vet du vilka de här filurerna är, Nemo? Vi jobbar som energi- och klimatrådgivare. Vi hjälper både företag, privatpersoner och föreningar att minska sin energianvändning. Vi är opartiska och kostnadsfria och vi finns i hela Sverige. Hör av er till oss så hjälper vi er.